Hej allihopa och välkomna till en ny video med mig, Lucas Inyo. Idag på schemat så har vi någonting som har varit väldigt, väldigt efterfrågat bland mina följare. Och det är att jag ska visa mina skins, mina vinster och mina settings. Så jag hade tänkt att göra allt det här för er i samma video istället för att jag slipper göra det 27 miljarder gånger för varje livestream. Men innan vi går in i videon så tycker jag att ni ska lämna en like och subscriba på den här kanalen för mer sånt här liknande content. Och vi börjar närma oss FIFA 19 nu och jag ska till Berlin nu i veckan. Jag ska spela in FIFA-content, FIFA 19-content. Och jag behöver era idéer på vilka videos jag kan spela in. Så ge gärna en kommentar eller skriv var som helst vilken typ av video jag ska spela in. Så hade jag tänkt göra en lista på videos så kan jag bara checka av dem medan jag är där. Så underlättar det allt arbete för mig helt enkelt. Men då hoppar vi in i videon. Okej, vi är inne i season 5 här nu. Vi börjar närma oss slutet på season 5. Vi har 20 dagar kvar på det. Det är T94 så att vi kommer att få Ragnarök-skinnet här ganska snart. Men vi har lockern här och några av de skinsen som är coolast är de här som är lite brunaktiga här. Och där har jag då alltså Black Knight till exempel, som kommer från season 2. Jag är ganska säker på. Det var det första battlepasset i alla fall. Man fick den i level 100. Jag gillar det här skinnet. Jag tycker att det är väldigt, väldigt coolt. Och jag kommer ihåg, alltså, när man spelade det här och man såg att någon hade en Black Knight, man blev så nervös. Man visste att han var bra. Carbide från förra säsongen med superhjältar. Jag spelade typ knappt under den säsongen för jag var bortrest en hel del. Så jag hann aldrig nå tier 100 helt enkelt under den säsongen. Och, eller uppgradera den här helt fullt ut. Dorf War Edger gillar jag också, ett skin som har varit rätt populärt bland rätt många. Jag såg den här rätt mycket i alla fall när det var astronauttema. Jag tycker den här är rätt cool, man låste upp den tror jag runt tier 80 där och då. Sen har vi Drift såklart, jag tycker det finns många olika versioner. Jag älskade det här skinnet när det kom för jag tyckte det såg väldigt coolt ut. Jag hade önskat att de höll ett mer venetianskt tema dock. Jag trodde att det såg ut som det, men det var inte lika cool som jag trodde. Jag gillar skinnen, men jag tycker att den täcker rätt mycket utav din sikt, faktiskt. Enforcer, man fick det här skinnet i det här battlepasset. Jag tycker det här är jävligt cool skin, faktiskt. Love Ranger, ett skin som jag vet att många utav er där gillar. Och det här kom ju under Alla hjärtans dag, och jag köpte det. Och så fick man de här vingarna, som är rätt coola. Och det här kommer tillbaka i några omgångar, men jag vet att många ångrar att de inte köpte det här. Jag har spelat det här skinnet, jag gillar det. Ett ganska nytt skin är ju Ravage, som jag har här. Jag gillar det väldigt, väldigt mycket. Det är ja, ett fint litet mamacita-skin kan man säga. Jag vet, jag tyckte bara det var coolt. Det var typ ett Raven-tema på det, fast ja, lite coolare än Raven tycker jag. Och sen har vi då Reaper, som var season 3 tror jag, tier 100. Rätt coolt, John Wick-skinnet. Använt det här en del, hel del också. Jag köpte Abstract också. Ångrar kanske lite att jag köpte det. Jag tyckte det var lite coolare förut. Jag ville mest bara ha ett nytt skin på den tiden. Men det är rätt coolt i alla fall att använda. Helt okej okay, i alla fall skin. Bellhawk, använder inte. Elite Agent använder inte. Och sen har vi såklart min kära Ginger Gunner. Min Ginger Gunner är det blir inte mer Lucas Sinjo än Ginger Gunner känner jag. Och jag vet att många utav det här känner likadant. Det här är skinnet som jag har spelat absolut mest, och bakgrunden till att jag köpte det här skinnet från början med, det är ett av de mest rare skinnen som finns i Fortnite, inte det mest rare, men ett utav dem. Det är att jag började streama november, december där, och då tänkte jag så här: om jag ska streama så måste jag ha ett skin. Så då köpte jag Ginger Gunner, och sen dess har det blivit ganska profilerat som ja, ett Lucasinho skin, skulle jag vilja påstå i alla fall. Huntress, bla bla bla, det här är lite en random astronaut skin, fruktansvärt kul, fult det här skinnet. Lite andra, Rustlore, bla bla bla. Den här låste man upp i år, jag tycker det ser helt okej ut. Redline, helt okej. Den här köpte jag under påsken, Rabbit Raider. Jag tyckte det var rätt coolt att ha ett kaninskin under påsken. Jag gillar när det är lite så här holiday, alltså när det är olika typer av högtider. Alltså till exempel som jag köpte det här julskinnet med Ginger Gunner. Och nu det här Rabbit Raider. Jag gillar det. Sen köpte jag Overtaken, mitt näst senaste köp är det. Jag tyckte om det här skinnet. Jag tycker fortfarande att det är jäkligt snyggt, väldigt clean och samtidigt jäkligt coolt. Så jag är väldigt nöjd över det här köpet i alla fall. Får se om det kanske kommer tillbaka i framtiden. Förmodligen inte dock. Astronauter. Och sen har vi lite andra så här random skins som man låst upp genom Battle Pass. Och sen har vi de här är rätt coola. Och jag antar att de här är ganska rare också. Det är de här Night skinnen som kom i det första Battle Passet.
med när det var lite så här medeltidstema. Och sen har jag de här fotbollskitsen med en svensk tröja till exempel som kom under VM. Jag säger det, jag gillar högtider och events. Jag gillar såna typer utav skins. Så att jag köpte det också. Och sen har vi då en Royal Knight här. Så det är mina skins som jag har. Jag kan visa lite snabbt vilka backpacks jag har. Jag föredrar ju helt klart vingarna på något sätt. Tycker även att den här är rätt cool. Och sen även de här som har med eventsen att göra. Jag gillar inte riktigt de här som bara ser ut som en stor jävla smörja på ryggen i princip. Så att vingar gillar jag. Det här svärdet passar till det här skinnet tycker jag. När det gäller mina harvesting tools, vad heter det, yxor, så har jag den som jag gillar mest är ju Sawtooth. Jag tycker den här är absolut coolast. Den är, jag tycker den är coolast. Jag får mycket skit för det här, för jag använder den här mycket förut, men jag tycker den är absolut snyggast i Fortnite. Men nu är den här jävligt cool med Iron Break, tycker jag i alla fall. När det gäller gliders, jag gillar inte att de gör mycket ljud utav sig. Det är därför som jag spelar med Snowflaken. Jag vet inte, har alla det här skinnet? Ni får gärna hjälpa mig där i kommentarerna. Om alla har det här skinnet eller den här glidern eller inte, jag vet inte riktigt. Och sen de här contrailsen, jag vet inte riktigt vad jag tycker om dem. Jag tycker i princip bara att den här är cool. De andra är mest bara störande. Och sen har vi emotesen och sånt där som jag har de mesta från Battle Passen. Sen har jag köpt några liksom. Jag tycker lite så här, jag gillar ju så här att göra lite så här sarkastiska, lite förnedrande grejer typ så här. Take the L och sånt där. Det vet ni att jag gillar. Så att såna där grejer när jag gråter typ slow clap och sånt där. Jag tycker sånt där är riktigt riktigt kul. Jubilation var ju rätt rolig också tycker jag. Facepalm, såna där saker som är rätt roliga. Och sen mina favoriter är ju Take the L då såklart. Och sen Pure Salt. Det här kom ju när vi började kalla Anders för Salt i Anders. Så att det är såna här grejer som är rätt coola. Och sen finns det de här danserna som inte är, ja, man fattar ingenting. Den här är ganska klassisk för Fortnite. Dabben såklart. Och flossen, rätt cool. Infinite Dab, den gillar vi också. Make It Rain Baby, den gillar vi också. Och sen Fresh är min absoluta favoritdans. Den är så helt fantastisk. Jag älskar musiken till den också. Så att det är de emotesen jag har. Och nu går vi in och kollar på min karriär och jag visar mina wins. Det här är alltså, idag är det den 4 september. Jag har 190 wins i solo med 4347 kills. Och sen har jag 123 wins i duo med 3101 wins. Jag har alltså betydligt mindre eliminations och matches played i duos än vad jag har i solos, trots att jag har lagt in mindre tid på det. Skådespel är dock det jag har spelat överlägset mest, nästan dubbelt så mycket som jag har spelat solos. Och där har jag 278 wins och 5140 kills. Men absolut mest kills sett till hur många, ja, hur mycket jag har spelat i solo såklart. Och solo är faktiskt det som jag föredrar att spela just nu, enligt min, det är min åsikt i alla fall. Och sen är det många som undrar i mina controller settings. Och jag har ändrat de här lite. De släppte en patch för några veckor sedan som ändrade siktet väldigt dramatiskt för oss konsolspelare. Och jag har 7 sens. Den här ändrat lite, nu känner jag mig ganska stabil med det jag har. 7 sens upp och ner. ADS-en, det vill säga sensen för då du siktar in, har jag ganska låg anledning till det, för att jag har mycket mer stabilare sikte på längre sikt. Det hjälper till mitt AR-sikte ganska så mycket i min mening i alla fall. Sen spelar jag med Invert View. Ni vet det här, jag har gjort en tidigare settingsvideo, men jag tänkte ge er en uppdaterad version utav allting som jag har. Så inverterad view upp och ner, för det här är någonting som man spelade förr i tiden när jag växte upp med skjutespel eller shooters liksom. Så var det standard att när man drar ner högra spaken så går siktet upp. Så det spelar jag med. Streamer mode off, bla bla bla. Ingenting annat som är konstigt. Jag spelar Builder Pro, för er som undrar det. Och det är många som frågar även, jag vet inte var jag hittar Builder Pro, kanske det finns där. Men det är många som undrar så här: hur kan du få dina vapen att lysa så mycket? Och jag förstår inte riktigt vad folk menar med det, för att jag har inte ändrat någonting i några bildinställningar överhuvudtaget. Musiken har sänkt en hel del, för att jag tycker att den är ganska hög rätt ofta. Sen har jag höjt sound effects volume, och det är för att jag vill höra steps och skott och liknande ganska högt. Voice chat använder jag inte, den är som ni ser av slaget. Och sen det här, ni undrar om jag har colorblind mode på, det har jag icke. Så här ser det ut. Jag använder inte keyboard. Här har vi en Builder Pro. Använder jag då självklart som
inställning. Jag vet att det är en stor omställning, men det är det absolut bästa att använda på konsol. Det kommer ta lite tag att vänja er, men det är det överlägset bästa om ni ens ska ha en chans mot de andra som använder det. Sen när det gäller account bla bla bla, jag spelar på europeiska servrar för er som undrar det. Så det är allting som jag har att berätta kring mina Fortnite-inställningar, mina emotes, mina skins och mina wins. Så nu har du svaret på allt det här som ni har velat ta svar på. Jag hoppas att ni har gillat att titta på den här videon. Och glöm inte att ge den en like och att subscriba på min kanal för mer sånt här i framtiden. Ha det så bra allihop. Ciao.